Nu kommer jag. Se om jag. Ja, jag går ju fan. Jag kommer ju till dig nu. Ja, där är du ju. Tjena. Tjena. Tjena, tjena. Ja, det här kan vi ju ignorera. Jag vill ju göra någon finare gång här såklart. Men... Jag vet inte riktigt hur jag ska göra det heller. För att... Jag vill ju komma åt alla kister. Ja, just det. Men... Vänta, du liksom går ner så här då? Ah, okay. Ja. Alla de här kisterna fylldes på typ en timme. Jag skämtar inte ens. Det ligger random planka här också. Med den kisten jag kollar här nu. Jag måste ju visa sen när du står i farmen och jag står här hur galet det är. Ja, nu är ju dock Elias in. Ja, kan. Just det, Elias. Ja. Okej, så här. Här har vi det. Här är vi, exakt. Det är väl 246 gånger 246, tror jag. Ja, det måste nog åka runt. Det laddas inte ens upp hela. Ja. Det är ju 180 åt varje håll från Witchfarmen här i mitten. Då. Ja. Det är galet. Ja, det tog ju typ 100 000 TNT eller något sånt. Så. Ja, för du grävde inte detta utan du körde TNT. Inte dope TNT då, utan du skaffade all TNT. Ja, exakt. Lite grejer har jag typ alltså minat. Om man kollar på väggen här till exempel så kan man ju se att den är helt platt. Så här är jag minat. Ja. Men typ överallt annars har jag sprängt. Hur mycket TNT-crafted har du på din statistik? Jag vet att det är över 100 000, men jag kan kolla exakt. Ja. Ja. Ska vi se TNT. Ja, där. 101 618. Så det är rätt mycket alltså. Jag kommer fortfarande. Och då har du inte alls skaffat liksom så här mycket TNT, men typ när du var ny på servern ju, så fanns det så här statistiker på hemsidan. Och du låg ju etta, typ överlägset etta med mest TNT. Alla var typ sus på det. Ja, då hade jag typ, ja exakt, då var jag sus. Men då hade jag typ gjort alltså en sprängning. Nu är det helt klart liksom. Ja. Ja, ser man det här då är det förståeligt varför du har så mycket TNT-kraft. Ja. Och anledningen till varför jag gjorde det är ju för att ha dem så effektiva som möjligt, mina farmer. Så Witch-farmen här till exempel. Nej, just det. Sen blir spanarna. Jag tror man måste vara längre bak. Ja, och jag tror inte det spanar witches nu för att jag har ju min creeper farm på. Den är rätt effektiv så den tar ju upp all span. Ja, där kom den. Där såg den. Ska vi se om det spanar. Ja, okej. Creeper spanar fortfarande. Okej, jag hoppar in i nether så får jag se om det kommer ut. Ja. Och nu som sagt, nu höll jag på med en annan så vi spanar. Nu är den inte ens så effektiv som den kan vara bara för att jag håller på att bygga liksom. Ja, okej. Och det är en annan inne. Ja, alltså, det ser fortfarande galet ut, men jag har ju sett den mycket mer effektivare. Ja, precis. Vilket är ganska galet, för det är ju ändå fortfarande ganska många creepers som kommer. Ja. Det ska vara när den är klar 75 000 gunpowder per timme. Så. Alltså, det är ju bara galet redan nu. Alltså, jag är ju inte ens på rätt ställe. Okej, ska vi se. Nu borde det vara rätt mycket. Ja, det är det. Alltså det är typ om jag står här. Alltså jag kan inte ens räkna hur många det skulle kunna vara i sekunden. Alltså det är... Det känns ju typ som 50 creepers i sekunden typ. Ja, den är inte så klar heller. Det är ju tre stycken... Vad säger man? Typ delar kvar liksom. Ja. Och så åker allting ner här då. Nej, det är sjukt. Ja. Jag har tittat så mycket mer om det visa. Alltså det är ju typ... Jag har ju bara två farmer än så länge. Nej. Jag har liksom Witch-farmen och Creeper-farmen som jag håller på att bygga. Alla katter här inne som... Som du har fraktat, ja. Yeah. Eller breedat. Jag tycker det är så komiskt att alla de här liksom är ju mina katter. Och då har du så här behövt frakta dem liksom med Minecraft.
Ja. Har du något mer roligt som du har gjort på sömnen? Jag vet faktiskt, jag tror inte det. Det är väl kyrkan, men det har du ju visat, sa du. Ja. Ja, men... Sen, i hålet, vad kan jag mer visa i hålet? Det är väl typ... alltså hur allt fungerar, men det har ju snott allting liksom. Ja. Men alltså planen är ju att jag ska ha jättemånga farmer och grejer. Typ sugarcane har jag ju tänkt att ha någonstans här. Och sen om vi ska skaffa den där moddet, så kommer jag ju ha breeders och automatisk carrot farm och grejer. Ja. Så det är egentligen tänkt för att ha en stor bas liksom. Mm. Hur mycket har du kört på senaste? Den här veckan inte så mycket. Förra veckan körde jag skitmycket när jag byggt upp kyrkan liksom. Ja. Men den här veckan har jag bara byggt lite på creepy farmen typ. Ja, jag har inte kört så jättemycket för jag har typ mest bara inväntat på moddet. Ja, precis. Det är liksom, även om det är typ är ganska säkert att vi kommer skaffa det, så vill man ändå inte bygga upp någonting i förhand typ. Nej, precis. Man är rädd att man ska typ slösa timmar på att bygga farmer och frakta villager, sen så blir det inte av det. Ja, exakt. Som tur är det ju ganska nära. Jag har ju liksom... Vart var det någonstans här? Ja. Följer man bara här så kommer man ju till en village. Ja, nice. Så det är rätt nära. Ja. Smissar. Det ska bli kul att se det här på kartan sen alltså. Ja, just det. Alltså det är ganska, du har haft två sjuka projekt igång samtidigt, både kyrkan och detta. Men den kyrkan, den är ju riktigt mäktig. Ja, den är faktiskt riktigt nice. Ja, vi får väl bara dra tillbaka och se om vi hittar något mer roligt. Ja. Jag vet inte riktigt vad som har hänt med den där. Va? Kolla, här kommer spider till exempel. Ska du visa din nedergrej också? Jag vet inte ens vart den ligger. Ja, jag skulle kunna ta det. Jag hoppas bara jag vet själv nu. Det var ett tag sedan någon spelade så. Men jag tror jag kan ungefär. Nu, jag tror vi börjar närma oss nu. Just det, här är den där konstiga väggen. Ja, där är du. Men jag måste bara visa den här väggen först. Ser du den här typ renderingsgrejen? Ja, just det. Ja. Att den har typ kapats av helt typ. Helt platt där bara. Ja. Okay, så här är det jag höll på med för ett tag sedan. Så detta skulle bara vara en random typ netherhub typ. Du ska kunna åka hit och sen ska du kunna välja olika vägar till olika ställen. Och sen ska portalen vara i mitten här eller? Ja, en portalare tänkte ha här i mitten. Ja. Så, ja. Jag har inte kommit längre så här, men ja. Det var typ någonting jag bara byggde när jag hade tråkigt typ. Ja. Jag gillar den här grejen, berget eller vad man säger. Ja. Jag är ganska nöjd med den. Så borde det... Ja, vänta, det här... Det här är lite kul faktiskt. Okej. Okay. Det här är en ganska gammal stad. Som jag och Jakob gjorde. Och jag har inte sett den här på evigt, känns som. Har jag sett den? Tror inte det. Vi gjorde en väg typ, men sen så när de byggde... What? När de byggde vägen till Aquaneo och båda väster, så typ täckte de över den gången typ. Det här är ganska sjukt egentligen, att vi hittade den här portalen. What, det ligger? Det är bara... Jag har fått en sak. Är det bara två hus? Typ. Vi skulle göra typ en desert-stad typ. Vi tittade, det lät unikt typ. Och sen så åkade vi inte med typ. Ja, det måste vi göra på vårt i Osiria alltså. I den förstörda öknen. Ja, precis. Man ser liksom till och med hur gammalt det här när det står Hafdellar. Ja. Står det typ? Har du satt en skylt? Jag vet inte. Tänk om det står Craft Joker. Ja, det är det jag menar.
5000. Nej, det är inte. Jag kommer att testa bara med 1000 för. Och sen har jag för mig att jag byggde ett fängelse bara för att jag ville sätta Jakob i fängelse. Just det. Ja, en liten. Nej, två. Ja. Och jäklar, hör du. Du får plats med en säng här uppe. Nej, men vi får bygga en liten ökenstad. Ja. Det är väldigt kul att bara... Jag har inte sett den här staden på flera år sedan. Så. Nej, jag har aldrig sett det. Ja. Eller även om det ens räknas som en stad när det var tre hus. Ja, nej. Inte riktigt. nu är frågan hur vi kan vi komma upp här. En sak som jag har tänkt på, Jocke, som vi borde göra. Nej. Vi borde göra en carrot farm i Aerofon. Eller inte farm, men en shop. Ja, det borde vi göra faktiskt. Det kommer ta rejäl tid att frakta det, men... Ja, precis. Men jag tänker att vi får bara fylla alla våra kister med guldmorötter upp, eller ja. Kylkers. Ja, eller man får inte ha, får man ha kylkers där? Det är osäkert faktiskt. Jag tror man ska kunna få den. Tror ja, jag får man får det. Tror det bara Elytra och Netherway de har bannat så. Ja, det här måste vi fixa också. Någon. Mm. Vi betalar, hur många diamanter betalar för de här railsen? Jag tror jag betalar två. Jag var två stacks alltså. Tre har jag för mig att jag betalade. Sen har vi inte ens gjort någonting med det. Nej, det är bara tomt. Ja, förutom hans system. Ja. Jag grädde lite ju. Ja. Jag vet inte som Jakob har gjort så mycket. Ingen aning. Vi får väl försöka fixa detta någon gång. Ja, alltså gräva skulle jag kunna göra, men jag har ingen aning vilken typ av design vi ska ha. Alltså. Jag tror vi har designen på kreativ grejen. Okej. Okay. För det här kan jag hjälpa till, men jag är ju... Alltså, mina projekt är typ klara nu. Alltså. Jag har ju bara bygga klart hela Creeper Farmen, sen är det ju typ klart. Ja. Just det, har du visat att han har fixat lite i här typ? Jag har gått runt här, men jag har nog aldrig riktigt liksom sagt i videon att han har fixat. Så han har lagt till mer träd typ, och finare vägar. Ja. Jag gillar verkligen hur parken liksom är nu, att den blir mycket större. Och... Ja, den är riktigt nice nu. Det var skoigt om man hade, alltså, om vi hade haft något så här riktigt stort som vi hade gjort tillsammans. Ja, alltså alla tre styr. Liksom. Ja. Eller alla tre, men... Men frågan är, vad ska man bygga så för? Ja, precis. Det men... är i så fall typ något... Jag vet faktiskt inte. Något stort stadshus kanske, eller något sånt. Ja, jag menar, hur toppar vi din kyrka, liksom? Alltså... Tegelmässigt så är det ju nog omöjligt, men alltså byggnaden är också rätt stor i och för sig. Vill du bygga en större byggnad med tegel? Nej, aldrig i livet igen. Alltså. Oh, det är typ samma för mig med museumet. Jag vill typ aldrig bygga med granite. Men... No. Och visserligen, det är ju tegel i det också. Så... Ja, precis. Har du inrett det här nu? Det är typ samma som det var för ett tag sedan. Ja, okej, det har jag sett. Det är svårt att veta igen vad man ska ha för liksom museumsaker. Ja, vi är inte direkt kända för att ha bra inrätt eller. Är det dina kister här? Ja, det kan man. Ja, jag har inte ens tänkt på att de ligger här. Till att vi liksom byggde en stor morotsfabrik för bara att de här två små maskiner. Ja. Oh. Ja, det är lite fånigt, men alltså någon gång kanske man inredade, men ja, någon gång, det får bli någon gång. Det är som mitt slott liksom, det är ju, det är för fan i hål i marken, det är inte ens kolv liksom.
Nej. Förresten, hur länge har inte här stått här? Sen typ det här området startades. Ja. Jag tror typ... Oh, nu är jag osäker. Men jag fann med att antingen var detta eller så är det det huset som var det första huset i detta området. Och jag fann med, om det var detta som var första, då kom nog det samtidigt som detta. Eftersom att jag typ ville markera ut vart byggnader skulle kunna stå någonstans. Ja, just det. Men det hade varit kul att få upp någonting här. Ja, har du visat alla namn, alltså alla namn på vägarna? Ja, just det. Jakob köpte ju vägarna. Nu står det dock samma sak gör allt här. Det var ett dåligt exempel. Men... Ja. Och då är det typ så här, människor som vi känner och vi en människa vi känner. Svansgata och sen så har vi Vallvägen. Det är en annan kompis. Sen har vi, okej, Långgatan, det är ingen vi känner. Det är bara en, det är Långgatan. Vad menar du? Men du skulle ha, precis här, din. Jag såg inte ens att jag hade en egen. Hur var det man skulle läsa den här nu igen? Robbans gata, är det den här gatan då, eller är det den här gatan? Alltså han borde ju ha pilar egentligen, tycker jag. Ja. Men den här gatan är Robbangatan. Okay. Och jag antar att det här håller också är Robbangatan. Ja. Och sen blir det Långgatan här. Okej, okay, så han tänker typ att eftersom att det är din skyskrapa så ja, är det din gata typ. Ja, precis. Ja. Kanalgatan. Det är Kanalvägen.